Men varför är det så viktigt om mordet var organiserat eller ej? Vad har det att göra med utgången så att säga? Jo, för åklagarna menar ju att Christer Pettersson var alldeles ensam om det här mordet. Att det var mer eller mindre ett slumpdåd. De har ju till och med sagt att om Christer Pettersson är skyldig så är de övertygade att han var ensam. Och Pettersson är väl kanske inte heller den typ som man lejer för ett mer organiserat sammanhang, även om det då inte är omöjligt i och för sig. Men om det kan visas av försvaret att mordet troligen var organiserat av flera, då försvagas alltså hypotesen om Christer Pettersson som mördaren. Och därför skulle det vara av värde för försvaret att försöka styrka då att mordet kan ha varit organiserat. Och det var också den officiella versionen länge efter mordet, att det var välplanerat dåd. Bland annat så skrev Ingemar Krusell, som var och är en av de ledande i spaningsarbetet. Han skrev en lång artikel i Polistidningen nummer 486, där han slog fast utan minsta tvekan att det var fler inblandade, det var ett organiserat mord. Allt tydde på det. Det fanns alternativa flyktvägar, alternativa bilar. Det fanns inte den minsta tvekan i den artikeln. Idag har samma Ingemar Krusell lett spaningsarbetet som fört fram till då åtalet mot ensamvargen Christer Pettersson. Så tiderna förändras. Och det skulle vara intressant att se Ingemar Krusell och höra vad han skulle säga i rätten idag om den artikeln han skrev. Men skulle försvaret idag kunna ha några möjligheter att styrka då att mordet var organiserat? Ja, där kommer vi in på det här med walkie-talkies. Det finns ju en mängd iakttagelser om walkie-talkie-män eller män med kommunikationsradio som har setts i grannskapet och som inte har blivit identifierade. Polisen har inte kunnat ta reda på vem de är. Och försvaret skulle kunna göra det här väldigt tydligt genom att kalla in sådana här vittnen till rätten, så fick de berätta om de här männen de har sett. Och då fick man ett pärlband av oförklarade walkie-talkie-iakttagelser som skulle kunna kanske göra ett visst intryck på rätten om nu försvaret önskar det. Och en man som skulle kunna bli aktuell då, det är vittnet Martin som vi kallar honom. Han såg en walkie-talkie-man, en man med kommunikationsradio som gav sig iväg raskt bort från mordplatsens riktning direkt efter mordet. Martin och hans fru hade spelat bingo under kvällen i en hall bara ett par hundra meter från mordplatsen, och sen lämnar de bingohallen ungefär samtidigt som mordet skedde. Och det kan vi fastställa genom att tiderna när olika bingospel slutar är väldigt exakta med få minuters, någon minuts förskjutning bara. De ligger på data förresten nu för tiden. Så Martin och hans fru kom upp på Sveavägen ungefär 200 meter söder om mordplatsen. De visste ju inte om någonting om mordet. De gick mot sin parkerade bil, och då såg först Martins fru och sen Martin själv en man som passerade dem bakifrån. Martins fru såg mannens rygg när han passerade och en antenn som stack upp vid halsen. Martin råkar vända sig om och såg mannen framifrån, och så här berättar han för kanalen. Bakom mig kommer då en man, och jag går ju, där går jag då för att vika av till vänster upp och komma så att säga på förarsidan av bilen. Under tiden hinner han ifatt mig då, går förbi mig, och då vänder jag blicken mot honom när han är en bit, kanske en halv meter bakom mig, och iakttar honom då. Och det första jag ser är att han har en kommunikationsradio i handen. Och vad jag närmast lägger märke till är att, kanske en detalj som är oviktig, men den har en röd plastknopp i änden, och detta har jag talat om för polisen att det är det jag kommer ihåg, va? Samt att då killen hade en grå jacka på sig. Utöver det så frågade polisen mig, tror jag, vid något tillfälle om jag ansåg att han var svensk eller jag ansåg att han var av något annat folkslag, men jag betraktade som den här killen var helt svensk alltså. Vad grundade du det på? Ja, jag tyckte han såg svensk ut med andra ord. Mm. Nordisk. Mm. Men du tittade inte i ansiktet på honom så mycket? Jo, självklart, självklart. Jo. Så du såg honom så att säga rakt framifrån då? Ja, han vände ansiktet mot mig så att säga. Du uppfattar inte som så att han blev orolig när du betraktade honom? Inte alls. Hur höll han apparaten då? Han höll apparaten i axelhöjd. Ungefär. Och pratade han i den eller hördes? Nej, jag la inte märke till att han pratade. Han, i varje fall inte när våra blickar möttes. Det kunde inte vara en freestyle eller någon radio? Nej. Nej, så det känner jag igen om det är en kommunikationsradio eller något annat. Nej, det är ingen tvekan. Kommunikationsradio var det.
Ja, den här mannen som då Martins fru och sen Martin såg kom alltså raskt gående i riktning från mordplatsens håll mellan 1 à 2 minuter efter mordet, och det skedde 200 meter från mordplatsen. Han vek av från Sveavägen upp på en tvärgata, Oxtorgsgatan. Och det här kan alltså, det kan beskriva hur en av de inblandade i mordet snabbt tog sig från platsen när saken var klar, så att säga. Och Martin, han gick sen också till palmutredarna kort efter mordet och berättade om vad de hade sett. Men den här mannen har man ju inte kunnat hitta. Men det kan ju finnas män med walkie-talkies i Stockholm även de kvällar när inte statsministern mördas. Vad är det som säger att det här har med mordet att göra? Nej, det vet vi ju inte. Å andra sidan så känner alla till, även polisen, att om man ska genomföra en organiserad aktion och även ett organiserat brott, så behövs någon form av samband, och då är walkie-talkies eller kommunikationsradio i stort sett nödvändig. Så sådana här iakttagelser kan vara ett tecken på att mordet var en organiserad handling. Där man till exempel skulle leda fram mördaren, se till att flyktbilar fick rätt position eller varna när polisen kom till platsen. Vad har åklagarna sagt om de här walkie-talkie-männen? Ja, ingenting direkt. Det enda är att åklagare Anders Helin i sin sakframställning förra veckan sa att ingenting har kommit fram som visar att paret Palme var övervakade på kvällen. Och då bortser han helt från såna här walkie-talkie-iakttagelser. Men det finns verkligen skäl att granska hur noga de här iakttagelserna har uträtts. Och jag vill nu berätta om ett fall där jag har en del nya uppgifter och väcker vissa frågor om polisens arbetsmetoder. Det gäller vittnet Inga som såg två walkie-talkie-män vid Gamla stans tunnelbanestation tidigare på kvällen. Hon är i 50-årsåldern. Hon arbetar på ett tidningsföretag. Hon kom från sitt arbete med tunnelbanan till Gamla stan ungefär 8:30 på mordkvällen. Det var i den vevan då Olof och Lisbeth Palme lämnade sin lägenhet in i Gamla stan för att gå just till den här tunnelbanestationen och åka till bion. Inga såg, när hon klev av tåget, en man på perrongen som stod ensam och pratade i vad hon uppfattar som en radio. Han hade en antenn uppstickande vid halslinningen. Han var i 45-50-årsåldern, klädd i en längre rock, lite tunnhårig. Han stod och tittade bort mot den andra norrgående perrongen. Sen gick Inga ut från tunnelbanan och in i Gamla stan. Just när hon kom in i gränden, Schönfälts gränd, dök upp en annan man som sprang och ställde sig längst ner i gränden med uppsikt bakifrån över tunnelbaneentrén. Och hans radioapparat som han höll i handen, den såg Inga mycket tydligt. Hon har beskrivit den med knappsats och allting för polisen. Och den här mannen var kring 40, lite fet eller grov, rödblond. Och efter mordet på Palme så berättade Inga om de här två männen för en bekant till henne, en poliskommissarie. Och han, som tycker att Inga är en trovärdig person, han meddelade palmutredarna det här. Och sen kom två utredare till Inga och förhörde henne på platsen om det här. Hon berättade vad hon hade sett. En tid därefter ringde en av utredarna upp henne och sa att hon kunde glömma alltihop. Man hade hittat de här personerna. Det var ett par civilklädda narkotikapoliser, sa utredarna. Men nu har jag tagit reda på vilka de här civilklädda polismännen var som utredarna anser att Inga har sett. Det var två polismän från Södermalms vaktdistrikt som heter Mikael Larsen och Klasse Björklund. Som den här kvällen då hade varit bland annat och bevakat skinheads rörelser på Söder och i Gamla stan. Och nu har jag kontaktat Mikael Larsson och Klasse Björklund som båda är för övrigt de var i 25-årsåldern vid det här tillfället. Klasse försvinner, Klasse Björklund, han säger att han aldrig blev ordentligt förhörd. Det kom någonting emellan, men han fick i efterhand höra att det var klart och han kunde glömma det. Men Mikael Larsson, han kom på förhör på Säpo. Och så här har han berättat för kanalen om det förhöret. Vi läser upp hans berättelse. Ja, jag var där på förhör uppe på Säpo. Det var 3 Säpo-killar som förhörde mig och jag fick berätta vad vi hade gjort där på Gamla stans tunnelbana, Klasse och jag. Och ja, jag förstod att det var nog mig hon skulle ha sett där. Fast jag höll på att skratta på mig när de sa hur hon hade beskrivit mig. Att jag skulle vara tunnhårig och i 50-årsåldern och fet. Jag menar, jag var 26 då och såg inte äldre ut än så. Och fet, det kan man ju knappast säga att jag är. Och Klasse är ju ännu smalare än jag. Men jag förstod att hon, det där vittnet, det var en bag lady, en sån där som går och rotar i papperskorgar. Det var vad jag fick höra där på Säpo. Vem det var som stod i Schönfälts gränd? Ja, det har jag inte hört talas om. Nej, det kan inte ha varit någon av oss, för vi var aldrig utom synhåll för varandra. Och dessutom har vi ett säkerhetsavstånd mellan oss på max 50 meter, det är reglerna. Och dessutom hade inte Klasse någon radio den där kvällen, det vet jag. Det var bara jag som hade radio. För jag höll kontakt med en annan patrull, en uniformerad, som var borta vid Slussen. Nej, Klasse hade ingen radio. Vad vi hade för kläder?
Ja, jag vet att jag hade en turkosblå dunjacka och Klasse, jo, ja, han hade en kort mockajacka tror jag. Vad gäller tiden så fick jag aldrig veta där på Säpo när den där kvinnan skulle gjort sin iakttagelse. Jag bara berättade vad vi hade gjort. Och jag vet att vi missade Palme precis när han kom till tunnelbanan, för det räknade de ut. När Palme och hans fru kom till tunnelbanan, då satt Klasse och jag i fikarummet och fikade. Vi hade vår halvtimmes rast. Och vi började jobba igen 10 minuter någonting, eftersom Palme hade tagit tåget därifrån. Det vet jag, det räknade de ut. Och det var ju snopet, för ja, hade jag sett honom utan vakter där en fredagkväll, då hade man ju reagerat. Av de här uppgifterna som Mikael alltså lämnade till Säpo-poliserna så drog de slutsatsen att det var Mikael och Klasse som Inga hade sett. Trots att Ingas beskrivning inte på någon punkt eller ens tillnärmelsevis stämmer in på Mikael och Klasse, vare sig när det gäller ålder, utseende, kläder eller var de befann sig i förhållande till varann. Och trots att den ena av poliserna, alltså Klasse, inte hade någon radio. Trots att Mikael och Klasse satt och fikade vid den tidpunkten när Inga gjorde sin iakttagelse. Trots det här så ansåg Säpo-polisen att Ingas tips kunde läggas åt sidan. Och här kan man lägga märke till hur utstuderat tipset togs om hand. Utredarna som hörde Inga lämnade uppgifterna till Säpo, som sen sa till Mikael att hon var en bag lady, alltså en opolitlig person, vilket inte alls stämmer för övrigt. Och det gav Mikael en förklaring till konstigheterna i beskrivningen. Sen fick utredarna som hört Inga tala om för henne att saken var klar och att hon kunde glömma alltihopa och att personerna var identifierade, och samma besked fick ju Klasse. Så bara de här Säpo-poliserna har hela sanningen. Och så avskrevs Ingas iakttagelse. Och förhörsprotokollet med Inga och Säpos förhör med Mikael, det är inte med i förundersökningsmaterialet, det är alltså inte offentligt. Så du menar med det här att de här männen som Inga såg, de är inte alls identifierade? Det menar jag. Och det påstår jag trots att Palmeåklagaren Jörgen Almblad vid flera tillfällen har sagt att de är det. Det har han sagt även här i kanalen. Och en liten lustighet i sammanhanget är att när Almblad inför den parlamentariska Edenman-kommissionen hösten 87 fick frågan om Ingas iakttagelse på perrongen, då sa han, Almblad alltså, att det var en Säpo-polis som sett. Och det har han sen tagit tillbaka och sagt att det var ett minnesfel. Faktum kvarstår, de två män utrustade med walkie-talkie som Inga såg strax innan paret Palme kom till Gamla stans tunnelbana. Varav den ena mannen stod på södergående perrongen med uppsikt mot den norrgående. Och den andra ställde sig och lite snett bakifrån iakttog tunnelbaneentrén. De är oidentifierade. Och ändå sa åklagare Anders Helin så här i hovrätten i sin sakframställning förra veckan. Det har inte framkommit någonting som tyder på att någon har följt efter eller har övervakat makarna Palme från promenaden från bostaden till Gamla stan och under färden med tunnelbanan. Och det var åklagare Anders Helin, och Lars Borgnäs var vår reporter vid Palmerättegången.